Hej och varmt välkomna till dagens pressträff. Där vi då ska presentera direktiven till den utredning som regeringen har beslutat om idag, som handlar om att göra en översyn av incitamentstrukturerna för frivillig återvandring. Och regeringen genomför som bekant ett paradigmskifte inom migrationspolitiken. Invandringen till Sverige har under lång tid varit omfattande, samtidigt som det finns betydande integrationsproblem som påverkar hela samhället. Och att prioritera frågan om återvandring är en del i regeringens arbete med att lägga om migrations- och integrationspolitiken. Och för tydlighetens skull så vill jag betona då att återvandring, till skillnad från återvändande, är frivilligt och något som en person själv önskar och beslutar om. Det kan gälla personer som har flytt sitt hemland för att till exempel då komma undan krig, men där situationen i landet har blivit bättre om man vill återvandra. Det kan också gälla personer som känner att de inte har kommit till rätta här i Sverige och som därför hellre vill flytta tillbaka till sitt hemland. Att erbjuda stöd till återvandring är alltså ingen ny företeelse alls, utan det har funnits på plats i Sverige sedan 1984. Enligt gällande regelverk kan personer som önskar att återvandra bevilja stöd till resan hem samt ett kontantstöd om max 40 000 kronor per familj. Men återvandring har varit en synnerligen oprioriterad fråga i svensk politik under många år, och det stöd som erbjuds idag är begränsat och utnyttjas av ett fåtal personer. Till exempel var det endast 2 personer förra året som beviljades återvandringsbidrag. Det har tidigare varken genomförts informationsinsatser eller riktad vägledning för personer som kan komma i fråga för stöd till återvandring. Och det här vill den här regeringen ändra på. Vi vill se ett skifte och ett ökat fokus på arbetet med återvandring. Och med det så lämnar jag över till Mauricio Rojas. Ja, och bland de saker som regeringen har gjort, det första var att höja anslaget till både återvandringsförberedelsen och återvandringsbidrag. Man fördubblade anslaget till återvandringsförberedelse och man tiodubblade återvandringsbidraget. Sen gav man Migrationsverket i regleringsbrevet för 2023 olika konkreta uppdrag. Bland dessa finns informationsinsatser och kunskap och analys vad gäller återvandringen. Migrationsverket redovisade sitt uppdrag i augusti 2023 och konstaterade olika viktiga saker. Det första, så som ministern har sagt, är att frågan har inte alls varit prioriterad. Det har inte funnits någon styrning från regeringen om den här frågan. Inga mål, ingenting så att säga. Migrationsverket har gjort under 2023 en hel del insatser som följer av regleringsbrevet, information, kunskaps och analys. Men dragit också några viktiga slutsatser i sin rapport från augusti 2023. Det första är att informationsinsatserna räcker inte för att höja nivån på återvandringen. Det behövs regelverksförändringar, nya incitament, stöd både innan och efter att man återvandrar. Mer information, nödvändiga dokument måste skaffas och kontakt med olika myndigheter måste också finnas. Allt detta är egentligen någonting som bekräftar varför det är viktigt att nu sätta igång med en utredning om återvandringen. Tack så mycket. Och det här är ju en bakgrund till att regeringen idag har beslutat om att ge en särskild utredare i uppdrag att se över hur återvandringen kraftigt kan stimuleras och öka. Utredaren ska särskilt titta på hur återvandringen kan öka bland personer som levt i Sverige under en längre tid utan att ha integrerats i det svenska samhället. Till exempel i termer av egenförsörjning, språk och andra kulturella faktorer. För att integrationen i Sverige ska fungera behöver personerna i fråga själva ha en vilja att integreras. Det finns naturligtvis många som fortfarande lever i ett utanförskap men faktiskt vill integreras i det svenska samhället. De måste få den hjälp
och den stöttning som behövs. Men samtidigt kan vi konstatera att det finns personer som kanske känner att de inte har kommit in i det svenska samhället, och för dem kan återvandring vara ett alternativ. En möjlighet att skapa en bättre tillvaro. Det är viktigt att också de här personerna erbjuds ett bra stöd. Och med det lämnar jag över till Ludvig. Tack så mycket. Och inom ramen för det här arbetet så ska utredaren också göra en internationell utblick för att dra lärdom av andra länder och hur de har arbetat med detta. Och där kan vi notera att Danmark till exempel har ett gediget system för återvandring på plats. Genom att kartlägga hur andra länder har arbetat med återvandring ska utredaren analysera vilka åtgärder som har fungerat och vad som eventuellt skulle kunna införas även här i Sverige. Vad gäller förslag på åtgärder så pekar regeringen på flera delar som utredningen ska titta på. Dels så handlar det om att utifrån en samhällsekonomisk och även en analys av integrationsaspekter se över på vilka målgrupper, alltså den kretsen av personer som skulle kunna bli föremål för det här stödet. Som vi var inne på tidigare precis här, så ingår i uppdraget att ta ställning till om vissa av åtgärderna då särskilt ska riktas till personer som lever i ett långvarigt utanförskap. Inom ramen för arbetet så ska utredaren även lämna förslag på hur möjligheten att få stöd till återvandring kan vidgas då och omfatta fler personer. Utredaren ska även lämna förslag på åtgärder som kan bidra till att återvandringen ökar på så sätt att man ser över de ekonomiska incitamenten. De är ju till exempel betydligt högre i Danmark jämfört med i Sverige. Som det ser ut idag är de ju jämförelsevis begränsade här. Utredaren ska även lämna förslag på vilka myndigheter eller andra aktörer som kan vara relevanta att ansvara för de här åtgärderna. Idag är det Migrationsverket som arbetar med återvandring och som fattar beslut, men det kan finnas andra som också skulle kunna bidra på ett bra sätt. Och sist men inte minst så gäller det de personer som tar emot stöd för återvandring, så ska de förlora sin befintliga rätt att vistas här i Sverige. Utredaren ska därför lämna förslag på hur en sån ordning kan komma till stånd. Redan idag så återkallas ju uppehållstillstånd på ett visst sätt i samband med återvandring, men de här reglerna behöver ses över. Slutligen ska utredaren också lämna förslag på när och hur utbetalningen av det här stödet ska ske, samt förslag på bestämmelser rörande återkrav av det här återvandringsbidraget. Tack! Tack så mycket, Ludvig. Och utredningen ska redovisa senast den 1 augusti nästa år, och utredare är Joakim Röst, som alltså är filosofiedoktor i nationalekonomi. Och vi ser naturligtvis mycket fram emot att få ta del av vad utredningen kommer fram till. Tack! Och med det öppnar vi upp för allmänna frågor. Och vi kan börja här. Julia Lindvall, SVT. På vilket sätt skulle det här göra Sverige bättre? Alltså, varför behövs det här? Vem riktar du frågan till? Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Det är naturligtvis så att vi har ett väldigt stort utanförskap i Sverige bland personer som lever här lagligt och som befinner sig här fysiskt, men som på många sätt kulturellt kanske befinner sig någon helt annanstans. Det här har ju blivit väldigt synligt under den senaste veckornas händelseutveckling. Men jag tror också att det finns ett enormt utanförskap som vi kanske aldrig riktigt ser eller upplever. Och det är helt enkelt en win-win-situation. Alltså det här är personer som inte trivs i Sverige, som inte har lyckats integrera sig här, som aldrig har blivit en del av det här samhället. Och om de då får ett lite större stöd för att återvända, så tror jag att många skulle nappa på det. Det är till gagn både för dem och även för Sverige. Jag bara då. Alltså, vad är det som indikerar det, alltså att de skulle vilja återvända för att de fick mer pengar? Har ni sett några tecken på det? Jag tänker, i Danmark är det ju typ 200 personer per år. Ja, 400 tror jag i snitt. År, ja, okej, det kanske är lite fler. Men i år, hittills i år så är det ju typ 223 som har återvänt frivilligt. Man ska komma ihåg att utanförskapet är betydligt större i Sverige än det är i Danmark. Om man tittar på till exempel arbetsmarknaden i Köpenhamn, så ser man att de har ju ingen arbetslöshet överhuvudtaget nästan där. Riktigt så ser det ju inte ut i Sverige, utan vi har många människor som lever i ett långvarigt utanförskap på ett helt annat sätt än vad de har.
Med det sagt så är ju inte det här liksom en silverkula som kommer lösa alla Sveriges problem, utan det är en bit i det stora pusslet av en mer liksom hållbar migrationspolitik. Jag tycker ändå att man ska konstatera att det var 2 stycken totalt förra året i Sverige, och i Danmark har man haft de senaste åren i snitt 400 per år. Det är en ganska stor skillnad om man också beaktar befolkning och också hur många man har med som utrikesfödda. Jag har träffat ganska många som har rötter i någon annan del av världen som av olika skäl har tvingats att fly hit eller migrera hit, eller där föräldrarna har gjort det, men där man har en längtan tillbaka till sina rötter. Och det tycker jag inte heller att man ska bortse ifrån. Och att man då behöver stöd för att kunna återintegreras, kontakt med myndigheter på plats. Det tycker jag är viktigt att vi också kan tillhandahålla, och det här är ett viktigt led i det. Och då kör vi TT. Ja, Johanna Ekström, TT. Har ni någon indikation på hur stor grupp det kan vara som skulle vilja och återvända? Nej, jag tror att det är svårt att hitta en sån siffra, men här ska ju utredaren också kartlägga vilka grupper som kan vara aktuella för särskilda insatser när det gäller återvandring, och då hoppas jag också att man får ett bättre sånt kunskapsunderlag. Men som jag förstår det så öppnar ni ändå för att liksom öka de ekonomiska incitamenten. Jag tror att det är viktigt att man tittar på det absolut, och det ska utredaren också göra. Och ni har ingen summa där? Nej, det har vi inte. Utan där har utredaren ett mandat, väldigt brett mandat, att titta vad som vore lämpligt. Och precis som Ludvig sa, hur man väljer att betala ut det här och vid vilken tidpunkt. Man kan ju tänka sig att man får en del ett år och sen en annan del ett annat år och så vidare. Men man kan ju också få stöd på annat sätt än bara i rena kontantbidrag eller resebidrag. Och där tycker jag det är väldigt relevant att titta på Danmark, men också andra länder där man har kommit längre. Och också se vilka summor som har varit träffsäkra där. Vad det gäller den frågan så tycker jag också att man bara kan använda sunt förnuft och mänsklig empati. Alltså jag tror inte att det är någon som mår bra av att leva i ett långvarigt utanförskap i Sverige, där man har väldigt, väldigt svårt att ta sig in på arbetsmarknaden. Man kanske inte känner sig hemma rent kulturellt. Man kanske behöver tolk när man har kontakt med sin kommun efter 5-10 år i landet. Och jag menar, det är inte svårt att liksom leva sig in i den situationen och förstå att många av dem skulle nog kanske egentligen vilja åka hem igen. En sak till. Återvandringen är en ganska komplicerad process. Och om man studerar vad Danmark har gjort, där har man byggt en helt apparat, över 200 anställda. Och man tittar på många olika saker. Inte minst förberedelserna här och vad händer när personerna kommer till sitt hemland. Det måste handla om utbildning, om jobb och mycket annat. Allt det där måste finnas på plats. Och då ska vi egentligen veta hur många som är intresserade. Det skulle vara ganska oväsentligt att kolla det idag, för att det regelverket vi har idag skapar inga förutsättningar för återvandringen. Och därför har vi våra 4 per år. De har 400, 100 gånger till, så det är stor skillnad. Så, då kör vi TV4 och sen GP. Jo, jag förstår, så det vi tittar framförallt på det, alltså det är mer pengar och mer information ska få folk att nappa på det här. Det är ju 2 viktiga delar, och att man också kanske studerar vilka grupper som framförallt kan vara aktuella och vilken typ av stöd, men också vilka myndigheter som ska vara ansvariga. Jag tycker att det är intressant med Danmark, där man har lagt ett stort ansvar på kommunerna. För efter etableringsperioden så är det ju de som har regelbunden kontakt med de som har invandrat. Och i Sverige är det Migrationsverket som har ansvaret, men efter egentligen att de har fått uppehållstillstånd så har ju inte Migrationsverket någon regelbunden kontakt med de här personerna. I Danmark så tittar man ju till exempel på huruvida man har efter ett visst antal år med försörjningsstöd, och då aktualiseras frågan om återvandring. Ni hänvisar hela tiden till att ni vill rikta in er kanske mer specifikt mot vissa grupper. Vilka är de här grupperna? Vi ser ju i forskningen att det finns dels utifrån olika länder olika förutsättningar att till exempel komma i sysselsättning. Och har man inte efter väldigt lång tid här kommit i sysselsättning, då kan det kanske vara en sån parameter som kan vara relevant. Men sen också generellt på gruppnivå så har man ju olika utbildningsnivå och olika kulturella förutsättningar att komma in i samhället. Och det är också sådana faktorer som jag tycker man bör titta på. Vilka mer specifikt handlar om det?
Det känns som ni tassar runt lite grann. Ni vill inte säga vilka det är, men ni har en ganska tydlig uppfattning om vilka det är. Jag tycker tvärtom att vi är ganska tydliga här i direktiven. Att man inte ska dra sig för att titta på den forskning som faktiskt finns. För att jag upplever att den rädslan som har funnits tidigare att titta på sådana faktorer inte alls har hjälpt integrationen eller den här typen av arbete. Så jag tycker man ska gå in i det här med väldigt öppna ögon och med medvetenhet om att det spelar roll var i världen man kommer ifrån, vilka förutsättningar man har haft generellt, inte på individnivå, men generellt att kunna integreras. Om vi till exempel tittar på en ESO-rapport som gjordes av just den här utredaren Joakim Röst, så kommer man ju fram till att generellt sett så har personer från Somalia haft svårare att komma i sysselsättning, medan personer från forna Jugoslavien har haft lättare att komma i sysselsättning. Och då ska man rikta informationserbjudandena mer mot den somaliska gruppen. Så kan det till exempel vara. Men här vill vi verkligen att utredaren vänder och vrider på detta och hittar ett bra koncept, så att säga. Och då kör vi GP. Hej. Ni sa här inledningsvis att den här frågan inte har varit prioriterad tidigare i Sverige från 80-talet. Vad är er bild? Varför har den inte varit prioriterad? Min bild är att det har varit politiskt känsligt. Kan du utveckla det? Fram till ganska nyligen så har man ju knappt fått prata om de stora integrationsproblem som vi nu ser och blir smärtsamt medvetna om att de genomsyrar egentligen alla politikområden mer eller mindre. Och därför har man, upplever jag då, tassat runt även denna fråga. Mm. Det här blir ju också alltså, en mer aktiv återvandringspolitik. Eller politik för ett frivillig återvandring. Det blir ju lite också ett erkännande av att tidigare års strategier för integration inte riktigt har funkat. Och det kan väl kanske ha funnits en motvilja mot att erkänna det. Och en till fråga bara. Jag tänker på, är det tanken liksom då att man i så fall, det kommer vara liksom en enskild person som erbjuds det här, eller kan det liksom bli fråga om hela familjer? Jag tänker på till exempel, ni har ju haft förslag nu som gäller till exempel flerbarnsbidraget, där ni har pratat om att, liksom, om att det är mammor och sådär som gärna lätt liksom hamnar hemma med massa barn och inte kan komma ut i arbetslivet. Ser ni någon risk med att liksom, det här nu skulle kunna liksom bli ganska snedrivet och rikta sig mer mot kvinnor än mot män? Jag tror inte att det är någon som kommer att nappa på det här och så splittra sin familj på det sättet. Det ser jag som väldigt osannolikt. Jag menar, tänk själv, jag menar, vilken människa skulle göra så? Och jag menar, barnets bästa ska ju hela tiden genomsyra det vi gör. Men jag vill återigen betona att det här handlar ju om frivillighet. Och det handlar om att rikta informationen mot relevanta grupper. Och sen är det ju individen och familjen själv som måste fatta beslut om man vill ta det här steget eller inte. Sen är det många olika faktorer man ska titta på, inte bara ursprung eller etnicitet, utan också om man arbetar, om man kan språket och mycket annat. I Danmark har man ringat in ungefär drygt 13 000 människor, personer, som skulle vara så att säga möjliga återvandrare. Av dem har återvandrat ungefär 2 000, så det är ett mycket stort antal om man utgår från 13 000. Det är det som utredaren kommer att göra. Säga så kan vi gå till vägar, vilka parametrar ska vi titta på, och sen kan vi börja att rikta de här insatserna till just de här grupperna som kan tänkas vara prioriterade. Och till sidan. Jag hade en följdfråga bara. Ni säger att det är oklart hur många ni tror som skulle kunna tänka snappa på det här, men även om ni får upp det till sig dansk nivå, då är det ett hundratal. Är det så många att det här löser någonting egentligen då? Det är ju fortfarande en ganska liten grupp det handlar om sett till Sveriges befolkning och sett till invandrarbefolkningen också i Sverige. Jag tror ändå det är viktigt att se, precis som Ludvig var inne på, det här är en bit i pusslet som vi lägger för att både få, som jag var inne på, vi har ju en integrationsproblematik. Det är många människor som vill integreras i svenska samhället. Det behöver vi göra resurser för att göra det. Men om man nu kommer till en situation där man inte lyckats nå dit och vi ser att individen har en nytta av det och en samhällsnytta, så kanske vi ändå, vi kan konstatera att det var två personer förra året, det är inte lönt. Samtidigt har vi länder, typ Danmark, som gör insatser och informationsinsatser. Jag tror ändå, precis som du är inne på, det här är en liten pusselbit för att få integrationen att fungera. Sen vet vi inte hur många det blir. Det kan bli ett par hundra, det kanske kan öka ytterligare. Det är ju just det utredaren ska se. Vilken modell passar för de svenska förhållandena och vilken modell kommer att leda fram. Och vi får ju se när utredaren kommer med de modellerna. Men jag tror som sagt,
en liten pusselbit. Den löser inte allt, men den lägger pusslet helt på ett sätt. Är det en symbolfråga? Nej, men jag tycker att det är en fråga som ingår i det vi som vi var inne på här. Vi har haft frågor som inte har vågat diskuteras, inte diskuteras där. Man har inte utvärderat en satsning som har funnits i många år. Jag tycker att symbolfrågan handlar ju om att vi ska få ordning på integration och migrationspolitik i Sverige. Det här är ett steg som vi ser för att göra det. Jag skulle säga att det är absolut inte en symbolfråga, utan precis som Ingmar säger, en viktig del i helheten där vi nu konstaterar att vi behöver göra väldigt mycket för att få ordning på integrationen och på Sverige. Och det här är som sagt någonting som har funnits väldigt länge men inte nyttjats fullt ut, och där vi tycker att det är synd. Och det är också många länder, ursprungsländer, som efterfrågar att få tillbaka sina medborgare för att kunna hjälpa till att bygga upp landet. Så att jag tror att det finns en win-win för väldigt många här. Dessutom finns en naturlig vilja hos många att återvända. Om vi kan underlätta det för de som har det svårt, då vinner vi alla egentligen. Vi har ofta konfunderat flyktingar med invandrare. De som flyr väljer det land som finns tillgängligt. Det är inte så att de vill invandra i det land. De vill fly till det land. Och sen det naturliga är att återkomma, återvända. Det är det som vi har glömt, den dimensionen. Jag tänker också på att det är ju den dag som kriget i Ukraina är över, så vi resonerar vi också kring hur vi kan hjälpa till att bygga upp det landet. Och jag vet att Ukraina är väldigt angelägna om att deras medborgare ska komma tillbaka och hjälpa till och göra just det. Och när det gäller just Ukraina så anses ju inte det på något sätt vara fult eller stigmatiserat att tänka så. Och där tror jag att man ska försöka tänka likadant lite grann mot andra grupper som har tvingats fly hit. När det blir lugnare, att man då ska kunna återvandra och också få stöd i det. Då kör vi enskilda, och vi kan köra statsrådet där, Ingmar Kihlström där, så kör vi Ludvig Aspling här och Mauricio Rojas här.